Daniel Kalebsson, vinst mot Tyskland. Vad säger du om matchen? Ja, vad ska man säga? Vi är klasser bättre än dem och vi gör väl i princip vad vi ska i den här matchen. Det var en liten speciell match för dig också. Berätta. Ja, jag gjorde väl poäng nummer 100 om jag inte har fattat det helt fel. Hur är det att ha gjort 100 poäng i landslaget? Jo, det är väl bra. Det känns som det är för lång och trogen tjänst så länge som man har hållit på. Men det är kul naturligtvis. Det är en milstolpe. Ja, men du har ju ändå gjort ganska många färre landskamper än Niklas Jihde och Olofsson som är i toppen av den här ligan. Ja, jag vet inte vad man ska... Ja, det är väl bra. Hyfsat snitt så. Men för 10 år sedan spelade man i princip alla landskamper mot Finland och det är betydligt svårare att göra poängen mot till exempel Australien. Hur känns formen då för egen del? Det känns bra. Jag var sjuk lite förra veckan men känner mig frisk nu och skadefri. Så det känns som det är för mig som för resten av truppen att vi blir bättre och bättre. Nu känns det som att VM börjar på allvar då med kvartsfinal mot Norge. Hur är tankarna inför det? Oerhört skönt. Alltså man är lite trött på de här matcherna. Det är svårt och det blir ingen riktig innebandy och inga närkamper. Så det ska bli jättekul att möta Norge nu som är ett bra lag. Nu kör det igång så det är grymt kul alltså. Och nu börjar jakten på 200 poäng. Exakt. Får jag vara på, tror jag. Ja, låter bra. Tack så mycket Daniel.